Sådär. Då ska jag lösa det här med symbolhanterande hjälpmedel. Jag trycker CAS här. Och så ska jag bara förstora. Sådär. Och så sen så trycker jag på textraden och skriver FÖR. Förenkla. Gå ner, förenkla funktion. Och så skriver jag in det här då. Jag skriver in parentes för täljaren då. 2x minus 14. Går ut ett steg utanför parentesen. Och så skriver jag ett delat med streck sådär. Och så sen här under så skriver jag 7 minus x. Sådär, trycker enter. Och så ser jag resultatet minus 2.